sommar har jag varit på ett landställe. Jag hade massor av glass och badat varje dag. Och så var vi på Tivoli. Jag åkte alla varje dag, bland annat till och med när jag var för liten för. Och så var jag och pappa och fiskade. Och pappa fick en jättestor fisk som hela familjen åt till middag. Och sen så åt jag massa glass och sånt.